Just det, jag ska bränna bort allting på dig. Åh, jag vill ha det svärdet, coolt. Nu ska jag, sen ska jag brinna marshmallows ska jag koka på dig. Så det går att brinna. Flamberg. Hej hej allihopa och välkommen till Kirby Star Allies. Det är jag som är Danne på kanalen Mustachic. Och idag ska vi gå vidare i den här tredje världen och gå in till Western Outer Wall, där det finns en pusselbit och en knapp. Vi skittar dem. Vi är ju gänget, vi tog med DDD den här gången också. King DDD, det är nice. Oh, paint picture blanks of items. Oh, jag vill ha Vivienne, jag gillar henne, hon var cool. All right. Åh, du, ska vi byta till Whip? Jag ska ha Whip. Jag gillar, den här var bra bossarna, men jag gillar Whip också. Whippen! Okej, okay, whip eller stav, whip eller stav. Jag tror jag kör whippen. Kan jag få kraft hörni? Yes, yes. Då har vi luftstaven. En luftig stav. Vi måste vara uppmärksamma här. För här, vi måste hitta en knapp och en. Åh nej, inte bombgubben. Inte bombgubben. Inte bomb, oh jesus. Hörni, whip. Whip. Så. Okej, okay, jag gillar whippen lite mer faktiskt. Staven är bra, men whippen är bättre. Kompis! Pop, pop. Nej, okej. Okay. All right. Det blev inget. Det blev inget sånt. Kan jag få ner det här? Nope. Kan jag få sidan? Kan få sidan? Lite grann. Och då frågar om det är en hemlighet här borta. Nope. Åh, nej, då kan det vara här borta. Tusan. Ah. Okej, okay, då får vi hålla oss i sidan ändå. Vi fixar det. Åh, nej. Bombgubbarna. Åh, vi kan här inne kanske få Painter. Jag gillar henne. Snälla. Se vi kan få henne här. Vi kan få henne här. Åh nej. Hör du? Åh. Åh nej. Hör du? Åh, snyggt. Jag skjuter iväg min fågelkompis. Åh nej, ta henne. Visa vem som bestämmer. Okej, okay, nu tar jag hennes kraft i alla fall, så är det. Yay, det är jag som är målaren. Då kan vi måla den utanför. Och ska vi säkert ha kvar målarkraften. För jag gillar målarkraften. Och jag gillar måla. Det är därför jag gillar målarkraften, tror jag. Jag kan ju också, om jag tröttnar på den, kan jag bara slänga ut den. Och så kan jag göra den till en kompis. Så har jag ju märkt. Måla. Oh, och nyckel. Okej. Okay. Vart var det, vart, okej, okay. Var lite försiktig, ja, man var tvungen att göra det för att gå hit, all right. Hörrni, vill du ta lite god mat för mig? Ja, all right, då så, då är jag redo. Då har vi en hemlighet här inne också. Åh, oh, hej, hej kompis. Jag ska måla allihopa, yay. Okej, okay. Wee. Easy, kan man inte flyga, man kan inte flyga med den här. Ah, det förklarar ju en del för vi hjälpte den andra killen förut och gör grejer i mysterierna. Yay, knappen! Bididit! Awesome. Du är en extra stage, gjorde du. Vad duktig du är. Tack så mycket. Det var snällt sagt. En. Åh, jag gillar målarkraften. Jag vill alltid ha med, men det är så svårt att veta vilken kraft man ska ha med sig. Men nu ger de ju alltid typ det man ska ha, så det är ganska schysst ändå. Men okej, okay, nu måste vi vara uppmärksamma och hitta... Au! Au! Vi måste uppmärksamma att hitta pusselbiten också. Jag tycker inte om att missa såna saker. Någonstans där är den ju liksom. Oh nej. Hörrni, attackera! Döda! Det är bra hörrni, bra. Hörrni, upp! Upp! Så, tackar! Oh nej. Oh nej. Oh, så ja. Åh, oh, nej. Okej. Okay. Så ja. Där var den! Awesome! Så man ska ta alla de där bitarna. Så det är lätt att missa säkert kan jag tänka mig. Yay! Färg allting. Ja, oh, färgen försvinner. Jag vill att färgen ska vara kvar. Jag ser det på marken lite grann. Då vill jag att det ska vara kvar. Men så blev det inte. Oh, ja, men då har vi tagit alla mysterier den här vägen. Nice. Nu vill vi bara klara av den också. Uppåt. Nu kan man bara som chilla nu i alla fall, det är ganska skönt. Bonk. Jag förstår, jag tänkte jag stanna den här för. Bronk. Okej. Okay. Och Baduski.
Det är lite som Donkey Kong, jag gillar det. Donkey Kong Country, åh nej. Au. Vi har i alla fall klarat av alla grejer i den här världen. Alltså vi... Ja, jag förlorade min och det... Nej, blev krossad. Nej. Åh, nej. Men det fixar vi, det är inget problem hörni. Det har vi. Brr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 r
fall, det är bättre timing bara, men så kan det vara. Ja, boof! Ja, jag vill ha den kraften. All right, det är lugnt. Det är lugnt. Det var ingen boss när världen ändå, så. Ja, det har vi inte DDI. Vad fick jag ju för det gå? För det här är som mellan världarna. Då kan vi gå och hämta ny. Kanske kan vara Meta Knight. Om vi har... Ja, oh, det var alldeles för tidigt. Det kom in trean! Åh, oh, vad dåligt. Ah, ja, men det är bra. Får lite grejer i alla fall. Inte mycket, men 10 stjärnor. Det är faktiskt inte så mycket alls, men... Yeah! Ooh, vad ny cirkel. Right. En nytt pussel. Nu bygger på vidare på dem där i alla fall. Hi! Var det en där emellan fått också nu, eller? Det där är Inner Sanctum i nästa, men det var en emellan också. Där! Sektor B! All right! Det var bara en pusselbit den, så det blir bra. All right, då ska vi gå in och... Nice. Okej, okay. Åh nej! Meta Knight! Ge mig din kraft! Snälla! Häng med oss! Jag saknar dig, Meta Knight! Kunde man ta deras kraft också? Det kommer inte jag ihåg. Kanske man kan. Just nu så vill jag bara ha Meta Knight. Kom igen! Åh, Meta Knight! Nej! Meta Knight! Mäh! Jag vill ha Meta Knight. Vad tusan. Jag får aldrig Meta Knight. Jag får bara den här. Ja, men den är bra. Han är bra ändå. Bättre än ingen. Wee! All right, queen hit. Det var en fyra gubbar i den här, tror jag. Så man får väl, vi får väl lösa det. Har jag har ingen kraft nu heller, nej. Just, jag fick ingen. Efter jag dog så förlorade jag min artistiska vena. Okej, okay, så vi får uppmärksamma den här sektor B nu då. För det sektor A, då, det var då första gången som jag failade med att hitta grejen. Det var sjukt onödigt att gå in i den världen, känner man idag. Åh, det är en sån här kraft där, tror jag. Hej kompis! Åh, jag blev städaren! Hurra! Den bästa kraften! Är det vänskapshjulet? Nej, det är inte vänskapshjulet, det här är något annat. Åh, friend train! Woop woop! All right! Yeah! Woop woop! Kan vi hoppa? Vi kan hoppa, all right. Okej! Okay. Varför inte? Hello! Oh yeah! Okej, okay, så nu kommer det förmodligen vara en sån här grej. Man får lite uppmärksam på vilken nivå man ska hoppa på, kanske. Oh, snap! All right. Okej, okay, upp. Åh. Oh. Okej. Okay. Oh, det lär vara en sån här grej som jag missar förmodligen, tänker jag. Där nere var ingenting, okej. Okay. Det skulle kunna varit där nere faktiskt, som man sprang rakt ner. Tusan. Åh, oh, sluta. Säg att det var där nere. Gud, irriterande. De lurar en sån där tydlig grej, liksom. Var det där den? I och för sig. Och ner. Nej, det var vanlig. All right. Hopp. Och hopp. Okej. Okay. All right. Du. Fanns vet ju vart den var, i och för sig, den andra grejen. Kunde jag hoppat över där också? Det kunde jag inte gjort, kanske. Åh, oh, gud, vad svårt det är att vara beredd på de här grejerna när man inte vet, alltså. Det har verkligen gjort som man ska spela om det. Okej, okay, vi tar en obvious nu varje gång i alla fall. Okej. Okej. Åh, kolla, där är den ju! No way! Ha! Huh. All right, vad snällt. Den var ju uppenbar, det var ju väldigt snällt av dem att göra så. För det känns som att de skulle, typiskt att de skulle kunna lura en så mycket. Det trodde jag inte de skulle göra, det var coolt. Yay! Vifta hårt! Oh, just det, var katten med den där, ja. Jag gillade kissen. Det var en rolig bana när man inte känner stressen över det där, liksom. Åh, oh, nej, men jag vill ha hans kraft. Au! Ta med dig istället för honom. Kom igen nu, grabben, nu kör vi! Ska gå och äga. Åh, åh. Åh, nej. Okej.
Ja, men det här var inget spännande. Ta stenknapp kraft istället, det är bättre. Så ja. Okej, hör du, stenkraften. Åh nej. Stenkraften. Okej, sten. Au. Kraften. Kraften. Och stenkraften. Jag vill inte ha den där. Tack men nej tack. Ooh. Vad mysigt. Med lite såna här på min ära. Hej, kolla gick ju fort. Tvärfort går jag den här banan. Vilken spännande bana. Då hinner vi ju till. Det här var ju, jag gick tvärfort för tusan. Okej, klara av det här nu. Så vi ser om jag klarar av det. Jag klarar typ aldrig av de här. Hopp. Nej, det blev fel igen. Men nära. Som vanligt, det är alltid nära. Beep. Ah. Elände, 15. Alltså, det är så liten bonus, jag tycker det är jättekonstigt egentligen. Alltså det borde ju vara typ extra antal extra liv istället. Inte vad man behöver egentligen, men ändå, det är lite skumt. I och med man kan typ få typ 40 stycken så här, bara, varsågod, eller 100 stycken. Man bara, så bara, 15, man bara, tack. Tack för 15. Hi! All right, vi går hitåt nu, vad är det här nu då? Okej, det finns en pusselbit och en knapp. Och det är en boss, det kan jag tänka mig, det är kanske en annan sorceress. Kan jag tänka mig då? Det blir spännande. Kvittot. Nope. Okej, vänta. Kompis, jag vill ha din kraft, okej? Okay? Bombkraften! Yay! Kan jag få en uppboost här, ni? Yay! Vindbomben. Den bästa av alla bomber. Ingen grupp här? Nope. Okej. Okay. Kasta bomben där. Vindbomben! Vad långsamt den flög, för det var som vind på den. Kan vi gå upp? Nope. Okej, okay, då så. Uppmärksamma Danne är framme som vanligt. Så kolla runt som en tok. Här nere. Hopp, det var inte där. Hör du? Hopp. Åh nej. Ner bomben. Hej! Okej. Okay. Nej. Yeah! Så det var bomber på dem. Jag använde knappen innan hon sa till mig att göra det. Spark. Okej, okay, då behöver vi... En av er ska bli Sparkle. Sparkles! Nu får vi ta bort dig, tror jag. Knuckle Joe. Okej, okay, Knuckle Joe. Så ja. Friend ability. What? Kommer jag inte bara kasta in den här då? Kolla den smackar som till upp och så. All right, coolt. Hello. Stora pusselbiten gjord. Nice. Nu måste vi beta knappen också. All right, första. Det var easy. Easy. Enkel. Ha. Jag gillar den här. Så bara, hör du? Gillar du bomber? Bra. För det ska ni få mycket av i det här laget. Danne och hans elektriska bomber. Åh nej. Woo! Så. Jag gillar det. Vilken OP-kraft liksom. Det är i och för sig väldigt många krafter som är väldigt OP, men... Aj, åh nej. All right. Ta det här i tempo, mina vänner. Ta det i tempo. Ta det i... Ej! All right. Åh nej. Du? Nej. Så, bomb. Jag bara kastar bomber på alla. Åh nej, vänta, åh nej. Så. Oh. Vad finns det två gånger här för? Au. En måste ju vara special för knappen då. Kanske är olika gånger så här för den då. Ja, kolla. Hej, awesome. Åh, du hittade en stor knapp. Vad sjukt va? Ja, tack så mycket. Den stora knappen räckte länge. Sektor C vi öppnade nu då. Oh, nu ska vi boss. Jag gillar den här uppsamlingen vi har, så vi behöver inte gå in där inte. Oh, vi ska faktiskt förmodligen ska vi... Nej. Vi ska säkert ha den där. Upp, tack. Du där. Tar vi bort Electro. Electro. Och sen så vill jag ha... Kan jag få Electro? Eller... Ja, det är den jag vill ha. Is.
Du, kompis. Ta bort dig. Så. Bang. Så coola världar det här alltså. Okej, jag är redo. Jag är redo för allt. Vi ska kasta isbomber och kasta. Vi ska frysa ner den här häxan. Tror jag. Det blir förmodligen. Jag tänker på att det blir en eldhäxa, men det finns inte isgrejer nu liksom. Det kommer gå bra. Kolla vilket coolt ställe. Hör du? Din lilla rosa grej. Nej. Ja, du där. Jag har en brinnande fråga för dig. Brinnande. Du är den som var så otroligt elak mot min gulliga kompis Franziska, va? Visst var det? Och låtsa förneka det inte. Din elak infegis, jag svär, alltså, om du skadar en litet hårstrå på henne överhuvudtaget så kommer jag bränna upp dig för det. Ja, men det gjorde jag. Jam blasted, vad det nu betyder. Nedringen, tusan, jag kommer aldrig förlåta dig. Nu ska du få smaka på Eldis, och det är jag. Just det, jag ska bränna bort allting på dig. Jag vill ha det svärdet, coolt. Nu ska jag, sen ska jag brinna marshmallows ska jag koka på dig, så det går att brinna. Flamberg. General Flamberg. Ta min bomb, kompis. Ta min bomb, kompis. Ta min bomb. Just det. Wow, hörni, special. Så ja. Vi gjorde is på den kompisen också. Nej. Kasta bomben på den. Au. Vart är jag? Au. Där är jag. Okej, jag fastnar på hans eldsvärd. Hör du? Kan jag? Au. Au. Nej. Så. Ta min eld. Åh nej. Au. Ta min eldbomber. Det är med isbomben menar jag. Vad tusan. Så svårt. Jag ser det ingenting. Så ja. Nej. Så. Just det. Så. Easy. Aha. Kommer att sticka med det hjärtat också. Vad tusan. Perfect. Nej. Stick den därifrån nu, flamman. Eller alltså flamar. Vi ska ta ett hjärta när vi hade chansen. Tyckte jag. Men det gick bra, vi klarade det. Vi tar oss vidare i alla fall. All right. Yay! Vi hade klar med mina bilder. Det kom bara nya hela tiden, så man lägger in mer på hela tiden. Jätteskumt. Hi! Heavenly Hall. Alright. Coolt. Alright, och sektor C. Spännande. Du hittar en till stage här. Wow! Okej, coolt. Bank. Alright, nice. Vi gjorde det. Som en chef, verkligen. Då gör vi så här. Vi går ner och kolla. Jag ska se om jag kan få Meta Knight igen. Man kan göra det mellan varje värld, liksom. Och då vill jag... Jag vill se. Se det på Meta Knight. Det ska vara kul, för då kan jag fortsätta med det crewet då. Annars måste jag ta en paus. Det vill jag inte. Jag vill fortsätta. Okej, Meta Knight. Kom igen, Meta Knight. Ge mig Meta Knight. Ge mig Meta Knight. Snap! Vi fick Meta Knight. Yay! Så tar jag bort honom. Yay, kompis. Följ med mig. Du kan få is, tycker jag. Så ja. Snap. Isvärdet. Sjukt coolt. Sjukt awesome. Men hörni, då gör vi så att i nästa avsnitt, då får vi och gör sektor C, som är här borta. Och sen går vi upp mot bossen, var den uppe eller den tre, precis som bossen för världen i alla fall. Och det kommer bli coolt, det kommer bli nice. Tack så mycket för det avsnittet, hoppas det var ett roligt avsnitt. Om ni gillar den så uppskattas mycket ifall ni lämnar en like, så jag vet att ni vill se mer. Och skriv en kommentar, det blir bra. Till nästa gång, det är jag som Danne och hejdå!